Oj, oj, det den kan. Nå, kommer du från Lilleköken? Nisch, jag suttit i morsen hela dagen så jag tog mig en kobolsäck på soffan. Jag har varit något vanvittigt mycket planering idag. Ja, jag hörde du har puttat en ny stereo i bensen. Ja visst, det är vi största bältet jag kan lägga med woofer, ska du höra? Ja, genom pulver. Du, jag syns nog det var något knuslat bas. Är du säker på att du har kopplat rätt? Tror du är ryken när jag kopplar? Nej, nej, men du. Här ska du höra ett rök. Åh, vanvittigt! Det var ju nästan så hot i hylla revna. Går du och hämta den där stereoen? Går du tur? Det är hos Puskas, självklart. Puskas? Har den där gamla bussekoppingen så pass peling på stereo? Tror du inte Puskas bytt din habilstereo i habilvagn? Nej. Hej, hvor du ska? Tror du har tid att stå här och knusla när jag trang mig en ny stereo, he? Puskas, hele Finnmarks bilstereospecialist.